Nu är det. Vi kollar här. Det är fyra är det. Jag får på där. Jag hoppar in i kitchen. Helt kött där också. Två helt kött. Helt kött. Det är bara sitt vägen. Helt kött till. Sista en med en. Det är bara sju till. Får du typ inte vara betalt? Vad sa du? Så jävla ägda.